Vitlund, ge mig ett bit. Nu. Ja, men det är ju någonting bra. Vart är min snus? Vad gör du? Törstig. Vad ska du dricka? Jag sviker. Vad ska du dricka? Vatten. Vad ska du dricka sen? Kaffe. Skål hett. Ja. Jag har glas. Nej tack, det är bra. Rent. Det är bra. Det är bra ändå. Varför filmar du mig för? Att det inte ställa några frågor. Kan inte du ställa några frågor? Mm. Ställ på för fan. Så. Hur mår du? Jo tack, jag mår jättebra. Mm. Ser inte ut att må så bra. Nej, jag mår ganska dåligt. Ser lite hängig ut. Mm. Är du hängig? Inte hängig, men... mår lite illa och... Mm. Vad jobbar du med då? Jag jobbar som pilot. Lokal. Pilot. Mm. Ska du göra morgon då? Imorgon så ska jag nog sova faktiskt. Det har jag inte gjort på ett bra jävla tag. Vad sa du, Viklan? Jävla lejonfrilla. Vart har du köpt dem? Gina Tricot. Deep down in my heart. I still love you. Ligger du där med din kläd? Vill du ligga under, bredvid mig?
Vad skit det är. Vad fan muckar du för? Nej, fan. Hem. Home. Här står det home. Jag ser inga dosan. Det var inte home. Billy, vad gör du? Jag ligger och funderar. Vad funderar du på då? Ja, sommaren 93 va? Vad var det då som hände? Ja, det var jag och burken. Du och burken? Tog oss en tur. Vad åkte ni då? I Östersund va? Vad gjorde ni i Östersund? Ja. Vänta, jag ska bara kolla på en bild som jag har en polare att rita. Varför fick inte jag vara med? Du kommer att bli. Hej! Hej! För fan! För länge! För! Det var förr! Vad gör du nu för tiden? Varför sa han så till mig? Vad sa du? Filmar den? Jag vet inte.